Hejsan, Tobias. Och Sofia från Uppsala träningsstudio. Idag ska vi gå igenom en övning som heter Get Up. Vi kommer använda oss av kettlebellen här och Sofia ska visa övningen. Så vi kan börja med att vi lägger oss på sidan. Sofia kommer här sen krama om klotet och ligga på sidan, lite en fosterställning här. Sen kommer hon rulla till ryggen och hjälpa till med andra handen för att pressa den över huvudet. Det var en startposition. Där. Startläget här sen är att vi vill ha benet som är närmast kettlebellen här, på samma sida. Det ska vara böjt. Vi försöker ha 45-gradig vinkel sen vid fötterna. Likaså handen, den andra handen i backen. För att få en vinkel där. Härifrån sen så kommer Sofia rulla upp på sin armbåge. Från den här positionen sen kommer upp på handen. Härifrån sen så kan vi göra lite olika övergångar. Vi kommer visa båda idag. Men här ska jag göra en liten låg svepning av benet sen. Så Sofia sveper benet under och sätter knät under sin höft där. Här är en fin höftfällning som har skjutit höften bakåt. Härifrån sen så kommer vi komma upp sen i en utfallsposition. Kommer vrida benet sen. Här har vi sedan utfallspositionen klar med höften pekandes framåt. Hon trycker ifrån med den främre foten upp i stående. Där. Härifrån så kan man titta blicken framåt sen. Här får man släppa blicken på klotet och mer fokusera framåt. Annars ska vi alltid ha koll på den. Här sen gör vi motsatsrörelse. Sofia kliver bakåt, landar mjukt med knät i mattan. Kommer sen härifrån att fälla åt sidan. Vrida benet. Få den höftfällningen igen. Och sen svepa benet under, tillbaks till rumpan. Gå ner mjukt på armbågen. Och sen lägga sig mjukt på axeln. Där. Så det är en repetition. Klar. Perfekt. Kan ta bort klotet så länge. Och Sofia istället vänder sig med huvudet mot kameran. Så ska vi göra lite olika vanliga fel man kan göra sen här också. Ett vanligt fel är att när man ska upp från ryggliggande. När man går upp på armbågen i första steget här, Sofia trycker upp. Det är att man kollapsar in i den här axeln. Så Sofia korrigerar här istället. Där. Så vi packar skulderbladet där, så en stabilitet i axeln här som jag lägger lite tryck här på nu. Så håller hon en spänning sen kvar där som inte, om hon skulle sjunka ner igen, kollapsar, utan vi håller spänningen, stabiliteten där. Samma sak här när vi går upp på handen i nästa steg övergång där. Så vill vi ha den här fina positionen här så att det inte blir att när tyngden kommer att hon sjunker ner. Utan håller stabiliteten bra där också. Även sen om vi går till utfallspositionen sen. Måste vi sveper benet bara. Där kommer vrider upp utfallspositionen och kliver upp här. Härifrån också väldigt vanligt att man ser en böjd armbåge. Att rörligheten kanske inte räcker till och man får tung vikt så att armbågen böjer sig. Så tänk på att ha rak arm i läget där sen också. Så egentligen var en get-up och små felsteg. Vi pratade även om den här övergången när man sveper benet in under. Så vi kan visa den positionen igen då. Vi kan komma till den positionen vi har böjt knä. Jag kan komma på arm också. Positionen här. Det vi visade nu var en låg svepning av benet. Så vi la det under. Nu svepar under. Där. Det finns en annan övergång också. Måste vi komma fram igen. Det är att man gör ett höftlyft istället. Och då kommer man upp i en höftlyftposition egentligen. Och därifrån så sveper benet in under positionen där. Skillnaden mellan dem är egentligen att höftlyftet tränar mer rumpan, baksida lår. Man får en hel del skulderbladsstabilitet. Bra övningar, eller bra rörelser att göra för att stärka upp mycket de musklerna också. De kanske är lite förbisedda och mindre starka också i kroppen. Men båda varianterna funkar väldigt bra också. Egentligen bara välj den variant som tycker passar dig bäst och känner att du får mest effekt utav. Så det var get-upen.